Ja, men skit ju fullständigt i vad du säger. Nu slänger vi ner taket här och håll käften. Henke man, det är jag. Dricker hur mycket läsk jag vill för det första. Det är inte din ansvar. Det är jag, det är hur mycket läsk jag dricker. Kan jag lika gärna stänga ner livesändningen på en gång. Bara det kommer upp läsksaken igen. Håll käften med läskdrickande, tack. Jag dricker hur mycket läsk jag vill. Läs dina studier rätt. Jag dricker mycket läsk jag vill. Jag bryr mig inte om vilka studier du läser. Jag håller käften bara om du kan du hålla käften istället. Måste jag gå och hota? Det här jag menar varför jag hotar folk. Folk retar upp mig. Och det gör att jag måste hota folk. För att de ska hålla käften. Annars går det inte att sända live. Kan du bara sluta skriva om läsken så är jag nöjd. Skriv ingen mer om min läsk. Det är för att jag gillar läsk. Håll käften bara. Jag gillar läsk. Så enkelt är det. Jag är helt jävla hopplös ilsken på folk som inte låter mig vara. Jag kan inte dricka läsk i fred. Jag måste dricka läsk hur mycket jag vill. Allvarligt talat. Annars är jag hopplös att sända livesändning om det ska vara så här hela jävla tiden. Allvarligt talat. Jag vill sända live utan att folk sätta upp mig med läskdrickande. Ja, men läsk är bättre än öl. Punkt slut. Läsk är bättre än öl. Punkt slut. Och vatten är bättre än läsk. Det kan jag också säga. Men jag dricker inte vatten. Håll käften bara med ditt jävla läskfitta. Gå Henning, häng dig istället. Jag menar att jag går hotfull mot alla som skriver mig om läsk. Jag är hotfull. Jag skriver direkt illa om saker och ting när folk är sådär mot mig. Så i helvete jävla kan jag förlora mycket prenumeranter om jag vill. Men jag måste få dricka läsk och det är så det ligger till. Lämna min livesändning bara om du inte tål att jag dricker läsk. Så helvete skottas jävla gör det. Lämna min livesändning. Det är inte riktigt Jimmie Åkesson. Ja, men jag är inte i Nigeria för det första. Så good luck att jag ska åka till Nigeria bara för att det ska bjudas där. Good luck. Jag bor i Sverige och det är jag stolt över. Om ni har problem med att jag dricker läsk, lämna livesändningen på en gång. Det är det här med läskdrickande igen. Jag får inte dricka läsk för folk. Men jag vill dricka läsk. Jag kan inte dricka läsk för en livesändning längre. Bara för att folk får hänga ut mig. Det är bara så det ligger till. Jag kan inte göra någonting. Jag kan inte ens dricka läsk i min egen hem längre. Jag har inte druckit läsk idag. Jag kan inte dricka läsk längre. Jag blir mobbad för att jag dricker läsk. Jag kan inte dricka läsk i min egen lägenhet. Det är allvarligt talat sjuk i huvudet. Jag kan inte dricka läsk i min egen lägenhet. Det jag tycker nästan är fel. Jag kan döda mig själv istället. Om det ska vara på det sättet. Vill ni att jag ska dö? Jag ställer frågan nu till allihopa här inne. Vill ni att jag ska dö? Om ni super med sönder min skallen med läsken för mig. Nej, då dör jag hellre. Då dör jag mig hellre om jag slutar dricka läsk. Jag dör hellre om jag ska sluta dricka läsk. Läsk är mitt liv. Nej, jag dör inte. Jag ska ha läsken. Jag ska ha läsken. Det är självklart att jag ska dricka läsk. Ni är inte mitt liv, ni styr mitt liv som jävla babysrotter. Kan vi få lite lugn och ro nu, tack. Jag vill inte tappa humöret igen. Det är inte farligt att dricka läsk. Allvarligt talat, nu håller ni käften. Håll käften, er jävla svin. Gå och häng er, gå och döda er själva. Jag vill inte se er här inne. Jag är allvarligt talat så är allvarligt arg nu. Jag orkar inte mer det här. Jag säger inte nej till läsk. Jag säger ja till läsk. Hopptås din jävel. Gå och lämna livesändningen. Lämna livesändningen hopptås. Annars kommer jag hem till dig. Ser ni där? Jag är hotfull igen. Jag kan inte vara hotfull jämständigt. Häng dig själv hopptås din jävel. Jag dricker inte vatten. Lek med vatten för första. Okej, jag ska gå och döda mig själv. Jag går dö nu. Jag går dö. Jag får inte dricka läsk. Ni styr mitt liv så pass mycket så att jag kan gå och döda mig själv här nu.
Jag tar en insulinspruta och proppar i mig massa insulin. Så går jag död inom de närmaste 20 minuterna. Ingen kommer rädda mitt liv. Det är låst i lägenheten. Ingen kommer in. Så enkelt är det om det skulle vara på det här sättet. Jag är helt jävla hopplös arg. Jag är helt jävla hopplös arg på folk som inte vill mig väl. Håll käften om läsken då, så lever jag längre. Håll käften om läsken istället. Om man vill att jag ska sända live, då ska man sluta prata om läsken. Det säger jag på en gång.